Hej alla barn, då var det dags för barnkalas. Just nu är klockan 8 på morgonen och vi går på Perus gator på väg mot en buss som ska ta oss till ett äventyr. Så följ med. Patrick, Sofia. Det är mina kompisar från Sverige som jag mötte upp. Hi. We got our trip leader. Other William, eh? Other William. My name is William. Is your name William? Yeah, same. Nice to meet you. Nice to meet you too. Det är sjukt, för vad man än kollar ut här så ser det ut som Windows bakgrundsbild i princip. Alltså det är så att berg bara går upp. Vad tycker ni, Patrik och Sofia? Det är så här. Är det Windows bakgrundsbild som gäller? Nästan lite finare faktiskt. Skulle jag också säga faktiskt. Då var vi framme efter en 40 minuters lång tur. Jag somnade. Sov du också, Sofia? Ja, lite grann. Gott, gott, gott. Som ni kan se så är det här vi ska hitta på idag. Åka lite fyrhjuling. Nu ska vi skriva på någon slags papper här, ifall att vi kraschar och dör så är det inte vårt ansvar. Det är kul att ta ansvar. Okej, Peru Anders Topp is the owner of the quad bike, which giving you the rent, rent included. Helmet, gloves, fuel, transportation and professional guide. The quad bike, bla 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 bla, okej. Det är väldigt speciell, eller stor skillnad från att åka från Brasilien, där det är typ 25-30 grader, till det här när man måste ha en stor jacka på sig, för det är ganska kallt. Hey William! What? Are you good at driving? Yeah! You are? Are you super, super good? Super, very nice! It's good adventure! Sådär, då har vi fått en genomgång av hur de funkar. Det är lite annorlunda från vad jag trodde de skulle funka. Jag har kört förut, men ja, det var lite speciella grejer. Men let's go! Det här går ju bra ju! Han är helt galen. Då hade vi nu har vi testat dem och nu ska vi ut och köra på riktigt tror jag. Sådär då, då var vi redo för äventyr. Let's go! Howling ghosts, they reappear. Mountains that are stacked with fear. The you're a king and I'm a lion. A lion. Nu har vi kommit till vårt första stopp. Det är någon slags, en sjö. En lagun. Det är sjukt också för att de säger, eller våran guide ledare, eller vad man säger. Han sa att det var varmt i vattnet. Vilket jag har jävligt svårt att tro på. Ja, det är fan varmt ju. Ja. Jag undrar varför det är så häftigt med utsikter. Alltså man får ju någon slags lugn när man kollar ut här. Det ser helt surrealistiskt ut, nästan. Men undrar varför det är så, att man alltså just den utsikten är ganska konstigt. Att det kan vara så häftigt. Det här är bra övning också, för sen när vi ska bestiga Machu Picchu och gå i de här 4 dagarna, då kommer luften vara ännu tunnare än det här, för det kommer vara ännu högre upp. Och då måste man akklimatisera sig, som det heter, till det. Så att man vänjer kroppen med den tunna luften, annars kan det bli jättejobbigt. Nu har vi kommit till någon salt mine, salt lake, och alltså utsikten när man åker är helt sjuk. Jag hoppas verkligen att jag har alltså fått med det på kamera med drone och grejer. Det är lite svårt och du vet, stanna hela tiden och dra upp den här dronen, men ja, det är helt otroligt. Fan, en av de vackraste grejerna jag någonsin har sett. Alltså. Jag blir rörd till och med för att det är så fint. Vad tycker du, Patrik? Ja, det är lite svårt att beskriva faktiskt. Blir du rörd? Helt ärligt, jag är faktiskt väldigt rörd. Hela vägen inte så här. Hela vägen inte. So, do you remember one river in Machu Picchu? No. Well, visit or no visit Machu Picchu? I haven't been there. We're going to 1st of March. We're going to Machu Picchu. Okay. So, but William, have you been here a lot to the salt mines? Yeah.
We go to the dam, and in the dam we explain the basic information, the salt mine. Okay? Let's go to the dam. Yeah, let's go. Follow me, guys. Vad tror ni? Vadå? Är det vatten eller är det salt i de här små grejerna? Det är typ saltvatten eller något sådär. Och sen så tar de saltet eller? Det måste komma från bergen eller något. The mountain, there is the mountain, outward is salt, okay? Du hade rätt. Jag hade rätt. Don't drink, only try or test it. Oh, vad varmt. Or do you like the water salt? No. Mm. Är det gott? Havsvatten. Sofia sa precis att det smakar ostron det här vattnet. Och jag tycker fan inte om ostron. Oh, jävla varmt det var. Okej. Okay. Oh! Delicious? Nope. This is like ostrich. No. The ostrich. This mountain is one mind. It's land with salt. Så att om jag har fattat det rätt så är det ungefär 3500 pooler här. Och en liten pool gör ungefär 50 kilo salt varje månad. Och det är två olika salter. Det är vanligt som man koksalt eller så är det som medicinsalt typ. Som de säljer till Europa och Amerika och grejer. Och sättet saltet kommer till de här minerna, det är att det, från berget så regnar det och sen så åker det ner sådär. Det var det vi smakade. Och så åker det ut i de här saltpoolerna i princip. This is salt. Can I taste? Yeah! You can eat. Okay, nu fick jag en stor jävla saltmacka här som jag ska smaka på. Really, I can eat? Yeah, you can eat. Okay. Hello! Ja, det smakar salt. Wow, vill du smaka? Good salt. Best quality. Thank you. You can carry. På alla de här så här klipporna, bergen, så är det så här vitt. Och det där är saltet där. Och sen är det även i själva så poolerna, tror jag. Det är där de går och plockar. Så säljer de det. Tjänar massa pengar. Eller hur mycket sålde de det för, saltet? Hur mycket var det? En sol per kilo. En sol per kilo? Ja. Så det är typ så 2,5 krona per kilo. Man, 1 kilo för 2,5 krona. Det är dålig business. Så där, det var våran tur klar. Jag måste säga att 10 av 10 tycker jag gav. Jävligt nice. You are a professional driver, my friend. I'm a professional driver. Yeah, you are a professional. The other person is normally a nervous, scary. Yeah. But you drive good. Good to hear. Congratulations. Thank you. Vad tyckte Patrik då? Ja, det var jävligt kul alltså. Skulle du rekommendera? Jag skulle göra det en gång till. Lätt. Sofia? Ja, lätt. 10 av 10. 10 av 10. Nice. Vart jag mig i världen vänder står jag här med tomma händer. Längtar efter något som kan rädda mig. Vart jag mig i världen vänder står jag här med tomma händer.